Brutna vallöften och svikna väljare var ett återkommande ämne under partiledardebatten i riksdagen. S-ledaren Magdalena Andersson kritiserade regeringen bland annat för att inte ha pausat amorteringskravet och för att ha varit sena med det utlovade elstödet. V-ledaren Nooshi Dadgostar framhåller att SD-ledaren Jimmy Åkesson lovade bland annat mer pengar till pensionärer. Åkesson pratar, i praktiken gömmer han sig under M:s klack. Ingen respekt för svenska folket, inget av detta har han verkställt. SD-ledaren poängterar däremot att det bara gått en kort tid av den här mandatperioden. Det är lite magstarkt att kräva att alla vallöften ska vara på plats redan nu, i synnerhet av ett parti som inte sitter i regeringen.